Hej på er allihopa och välkomna till Kökets middag. Idag så blir det en take på en riktig gammal 80-talsklassiker som jag jobbade väldigt mycket med på den tiden. Krögarpanna. Och då, när vi serverade den, då var det fläskfilé som låg i en härlig gräddig sås med dragon och svartpeppar och en härlig touch av konjak. Idag så blir det istället med kyckling. Gårdskyckling som ska brynas ordentligt. Och till detta, istället för en duchesspotatis eller någonting sånt som vi hade på den tiden, så ska jag göra glaserade rödbetor. Här ligger lite rödbetor som är skalade och skurna i kvartor, alltså i klyftor. Och de får koka tills de är mjuka och sen ska jag glasera dem med lite härlig dragon och lite honung och lite citron. Men det tar vi sen. Det första vi ska göra, det är att bryna kycklingen. Den här gången så drar jag till med rejält med värme i pannan. Jag kommer inte att steka kycklingen klar i detta läge utan helt enkelt ge den fin färg runt omkring. Lägga upp den på tallriken när den ska få ligga och svalna. Och sen kommer jag skära den i bitar och lägga ner den i den här såsen med champinjoner, schalottenlök och dragon. Och koka den klar den sista biten. Då kan jag garantera att jag får en riktigt saftig och fin kyckling som är jämnt och fint tillagad hela vägen. Sådär, nu är kycklingen brynt. Den är ju inte färdig ännu utan nu ska den stå och samla sig som jag sa, skäras och sen så läggas ner i den färdiga såsen. Men till såsen då gäller det att ha allting klart för det här kommer gå undan. Nu så ska det ner lite smör. Och så fort jag har fått i smöret så börjar jag. Den hackade vitlöken. Den skivade schalottenlöken och champinjonerna. Och jag gör inte rent den här stekpannan eller traktörpannan emellan. Utan bibehåller de smakerna som finns utav kycklingen där. Så när det kommer till dragonen så drar jag av bladen istället. Skälkarna tycker jag på den här formen av dragon. De är smakrika men de är väldigt, väldigt hårda och kräver att man verkligen finhackar dem för att det inte ska bli som en, att man har en kvist i munnen. Så i med bladen, späda och fina, massor med härlig smak. Timjanen däremot när man får dem i de här små krukorna och liknande, de är alltid späda. Mjuka, fina kvistar så de kan man absolut hugga ner bara så här. Inga konstigheter överhuvudtaget. Ner med alla örter, i med grädden. Koka samman och sen en doft av konjak. Och med en doft av konjak så menar jag ungefär en doft av konjak. Här behöver man liksom inte dynga på för mycket. Ett par matskedar kommer ge allt som vi behöver. Och så svartpeppar. Rejält med svartpeppar. Och när vi har kommit så här långt, ja men då är vi i stort sett klara med såsen. Så det som är kvar nu, det är att se till att skära kycklingen i bitar. Lägga ner den, vända ner den och låta den gå klart. Sen ska vi glasera betor och servera. Att glasera någonting handlar ju helt enkelt om att täcka det med någonting som smakar härligt. Och då får man gärna ha lite honung eller någonting annat som blir lite klistrigt och gott. Och då får man den här blanka, vackra ytan. Sådär, där är den färdig. A blast from the past. Ett gammalt gott minne från min sida till er. Jag hoppas ni tycker det här verkar spännande. Receptet hittar ni på köket.se. Ha nu det riktigt, riktigt, riktigt bra allihopa. Hej då!